kör nu. Ja. Jo, sen var det en sak. Årets rekordtid har vi kockat till. Vad ska det användas till, får vi veta det? Ska vi gå på brottsregistret? Kör nu då. Nej, kör. Nej, vänta. Du ska säga vad du heter. För. Vänta, nu förstår. Säg ditt namn bara. Vänta. Jag heter Johan. Vänta, vänta, vänta. Jag har tappat chefen här. Är det inte autofokus? Jo, bara? Men det är det som är problemet. Nu kör vi. Ja. Ja, Johan Lundgren heter jag. Och jag heter Peter Barnes. Kan vi bara gå? Jo då. En gång till. Vänta, stå stilla. En gång till. Matilda. Ja. Hejsan, jag heter Peter Kramer. Håkan Ederholt. Du måste stå stilla en sekund först.